Okej, 34-36 eller 32-56 eller 41-55. Ser du figuren där? Skriv ett förenklat uttryck för omkretsen. Så ska vi titta på. Vi kan börja med den här. Där är längden. Vi har x. Och därmed. Den är då 3x. Och därmed. X. Och därmed. 2x. Och därmed x. Och därmed x. Men den här längden är lika lång som den där, så har vi x där, x där, sen x där, så har vi där med 3x. Den här längden till den, de där två, är lika lång som den där, så har vi x där, har vi 2x där, och sen har vi 3x, så har vi där med, vad blir det? 5, 6x. Så har vi omkretsen blir det. Eller uttrycker omkretsen. Så har vi 1, 4, 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, plus 9, 18x. Så har vi A, eller 18x. Så vi tittar på B. Vilket värde på x ger en omkrets på 180 cm? Så har vi 18x är lika med 180 cm. Dividerar vi båda led med 18 så har vi x är lika med 110 cm. Så den här sidan, den är 30 cm. Och den här sidan är 60 cm. Och sen resten kan ni räkna själva.